Shalom shalom bulutsat ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለዓለም ጎይታ እዩ Och Jesus är för alltid Herren. እዚ ዓመት ናይ ብሉጽነት ዓመትና እዩ Och det här året är ett år av excellens för oss. እዚ ወርሕ ድማ ናይ እምነት ወርሕና እዩ Och det här månad är en månad av tro. ኢየሱስ ጎይታ እዩ Amen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ድማ ብልጽግና ልዕሊ ገንዘብ እዩ ዝብል እዩ Och dagens ord som vi ska lyssna på idag är välstånd är större än pengar. ብልጽግና ልዕሊ ገንዘብ እዩ Välstånd är större än pengar. ናይ ብልጽግና ህይወት ልዕሊ ገንዘብ ዝነብር ህይወት እዩ Ett välstånd liv är det som gör att du kan leva mer än pengar kan ge dig. ብልጽግና ናይ እግዚአብሔር ፍቃዱን ፍታውን እዩ Välstånd det är Guds vilja och längtan för var och en. ስለ ብልጽግና ክትሓስቡ ከለኹም ትክክለኛ ዝኾነ ርድኢት ክህልወኩም ኣለዎ Så när ni tänker på välstånd så behöver ni ha rätt sorts av förståelse till det. ኣብዚ ንዛረበሉ ዘለና ብልጽግና ከመይ ምዃኑ ክርኤኩም እየ Jag kommer visa er det här välstånd som jag pratar om. ኢየሱስ ክርስቶስ ናይ ብልጽግና ህይወት እዩ ነይሩ Jesus hade ett välstånd liv. ዝበልጸገ ህይወት እዩ ነይሩ Han hade ett liv som var verkligen välställt. መጽሐፍ ቅዱስ ክዛረብ ከሎ ማቴዎስ ምዕራፍ 14 Om vi kollar i Matteus evangeliet kapitel 14 ካብ 13 från vers 13. ኢየሱስ እዚ ምስ ሰምዐ ካብ ብጃልባ ኣግሊሱ ናብ ጽሙው በረኻ ከደ እቶም እኩባት ህዝቢ ሰሚዖም ከዓ ካብ ከተማታት ብእግሪ ሰዓብዎ ኢየሱስ ናብ ምድሪ ምስ ወፀ ብዙሕ ህዝቢ ረኣዮሞ ደንገጸሎም ሕሙማቶም ኣሕወየ ምስ መሰየ ደቂ መዛሙርቱ ናብኡ ቀሪቦም እዛ ቦታ እዚኣ በረኻ እያ ምድሪ ከዓ መሲ እዩ እምበኣርሲ እዞም ሰብ ናብ ዓድታት ኣትዮም ንርእሶም እንጌራ ክዕድጉ ኣሳ ናብቶም በልዎ ኢየሱስ ግና መኻድ ኣይድልዮምኒ ክበልዑ ንስኻትኩም ሃብዎም በሎም ክሳብ 16 Så från vers 13 till 16 står det: När Jesus hörde detta drog han sig undan därifrån med båt till en öde plats där de kunde få vara för sig själva. Men folket fick höra det och följde efter honom till fots från städerna. När han steg ur båten såg han en stor skara människor och han förbarmade sig över dem och botade de sjuka bland dem. På kvällen kom lärjungarna till honom och sade: Platsen här är ödslig och timmen är redan sen. Skicka iväg folket så att de kan gå bort till byarna och köpa mat. Jesus sade till dem: De behöver inte gå härifrån. Ge dem ni att äta. ሪኢኹም ናይ ብልጽግና ህይወት ማለት እዚ Det här är det som kallas ett välställt liv. ኣብቲ ዘድሊ ዘበለስ ህይወትካ መልሲ ኮይኑ ክርከብ ማለት እዩ Så där det behövs att ditt liv är redan ett välställt, du är behövande. ካብ ስራሕካ ዝሓለፈ ናብራ ክትነብር ማለት እዩ Det betyder att leva ett liv mer än som går utöver ditt vanliga jobb bara. ኢየሱስ ብመንፈሱ ዝበልጸገ ብስጉኡ ዝበልጸገ እዩ ነይሩ ብሰዓት እዚ Så Jesus i den här stunden han var välställd i sin ande och i den fysiska kroppen. ዳስ ዋይ እቲ መንፈሳዊ ስራሕ ሕሙማት ኣብኡ ምስ ረኣይ ደንጊጹሎም ፈውሲ ሂቦም Så när han såg de sjuka, han förbarmade sig, han gav dem helande. ሽዑ ድማ ናብቲ ስጋዊ ነገሮም ከዓ መጺእ Och sen gick han till deras fysiska situation. ልዕሊ 5,000 ዝኾኑ ሰባት እዮም ኣብኡ ነይሮም Det var mer än 5,000 människor i den platsen. ኢየሱስ ክርስቶስ ነዞም ሰባት እዚኦም ምኻድ ኣየድልዮምኒ መግቦም ንስኹም ሃብዎም ኢሎም Han sa de här personerna behöver inte gå, ge dem ni att äta. ኣየናይ ድኻ እዩ ንልዕሊ 5,000 ሰባት ክምግብ ድኽእል Vilken fattig person kan ge mat till över 5,000 personer? ኢየሱስ ክርስቶስ ልዕሊ ሃፍቲ ዝሓለፈ ናይ ብልጽግና ህይወት ነይሩ Jesus hade något som var mer än rikedom. Han hade ett välstånd liv, ett välställt liv. እዚ ናይ ብልጽግና ህይወት Det här är livet som är välställt. ኣብ ኢድካ ዘሎ ገንዘብ ክገብሮ ዝኽእል ካብኡ ንላዕሊ ክገብር ከም ዝኽእል ትገብር ማለት እዩ Och det här livet som är välställt, som enligt Guds ord, det gör att du kan göra mer än vad dina pengar kan göra för dig. ኢየሱስ ረእይዎ እንታይ ከም ትገብር Kolla vad Jesus kommer göra här. ንሳቶም ከዓ ኣብዚ ብዘይ 5 እንጌራ 2 ዓሳን ገለ ይብልና በልዎ ንሱ ግና ናባይ ኣምጽእዎ በለ እቶም ሰቡን ኣብ ሳዕሪ ክቕመጡ ኣዘዘ ነተን 5 እንጌራን 2 ዓሳን ኣልዒሉ ናብ ሰማይ ገጹ ቁልሕ በለ ባሪኹ ቆሪሱ ደቂ መዛሙርቱ ሃቦም ኩሎም በሊዖም ጸገቡ እቲ ዝተረፈ ቁርስራስ ድማ 12 መሶብ መሊኡ ኣልዓሉ እቶም ዝበልዑ ብዘይ ኣንስትን ቆልዑን ኣስታት 5,000 ሰብኣይ ነበሩ Och som från vers 17 står det: De svarade: Vi har inget annat än det här 5 bröd och 2 fiskar. Han sade: Hämta dem hit till mig. Sedan befallde han folket att slå sig ner i gräset. Han tog de 5 bröden och de 2 fiskarna, såg upp mot himlen och tackade Gud, bröt bröden och gav dem till lärjungarna, och de gav dem till folket. Alla åt och blev mätta, och man plockade 12 korgar fulla med bitar som blivit över. Det som hade ätit var omkring 5,000 män förutom kvinnor och barn.
واو ريخم كلتا عسان حموش شبانن نلعل حموش شحسابات بتأمر كمجباي كلانين كاب حدا خلتا سبع حلفاني. Det är omöjligt annars att se att 5 bröd och 2 fiskar ska mätta över 5000 personer. ግን ኢየሱስ ናይ ብልጽግና ህይወት ስለ ዝነበሮ ካብ ሓደ ክልተ ሰብ ዘይሓልፍ ንልዕሊ 5000 ከም ዝኸውን ገይሮ Men eftersom Jesus hade ett himmelsk välstånd liv så kunde han göra så att 5 bröd och 2 fiskar kunde vara till över 5000 människor. ዋው እዚ ናይ ብልጽግና ህይወት ኣባኹም ክግለጽ ከሎ ንገለ 100000 ዘኽፍሎም ዋጋ ሜብ ንዓኹም ብሽሕ ቅርሺ ኸውን ማለት እዩ Så det som det här livet som är välstånd när ni börjar leva det som folk betalar 5000 för ni kanske betalar för 1000. بخلا ኣዘራርባ ኣብ ገለ 100000 ሓውፂኦም ክገብርዎ ዘለዎም ነገራት እስኹም ግን 100000 ሓውፂኦም እስክትገብርዎ ትኽእሉ ማለት እዩ Så det är vissa folk har betalat stora summor till så kan göra med små summor till att kunna göra det. እሶም ብ100000 ንስኹም ብሽሕ Så det de gör på 100,000 så kan du göra på 1000. እዚ ናይ ብልጽግና ህይወት ንብሎ ዘለና ሕልፍ ዝበለ ሃብሃብቲ እዩ Så det här är excellent och välståndt liv vi ser, det är över mer än pengar. መጽሐፍ ቅዱስ ካልኣይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 9 I andra Korinthierbrevet kapitel 9 ካብ 8 ክሳብ 9 från vers 8 till vers 9. ከምቲ ጽሑፍ ዘረወ ንድኻታት እውን ሃበ ጽድቁ ንዘለዓለም ይነብር ዝብሎ ኣምላኽ ከዓ ምእንቲ ብኩሉ ኩሉ ሳዕ ዝኣክል ኩሉ ሒዝኩም ንሰናይ ግብሪ ኩሉ ጸብለል ክትብሉ ጸጋ ዘበለ ኣባኻትኩም ጸብለል ከብል ይካኣል እዩ Och det står så här: och Gud har makt att ge er all nåd i överflöd så att ni alltid och i allt har nog av allt och kan ge överflöd till varje gott verk. Skriften säger, han strör ut och han ger åt de fattiga. Hans rättfärdighet består för evigt. ዋው ሪኹም እዚ ናይ ብልጽግና ህይወት ኣብ ደሞስካ ተወኪልካ ትነብሮ ህይወት ዘይኮነስ ኣብ ጽጉቕ ተወኪልካ ትነብሮ ህይወት እዩ Och det här välståndlivet, det är inte där du sitter och förtröstar endast på din lön som du får från ditt jobb. Det är där du förtröstar på Guds nåd. እዚ ህይወት እዚ ረእይዎ ኩሉ ሳዕ ዝኣክል ኩሉ ሒዝካ ደው ከም ትብል ትገብር ህይወት እዩ Det gör att ditt liv är så att ni har alltid och i allt nog av allt och kan ge överflöd till varje gott verk. ንሰናይ ዘበለ ግብሪ ድማሲ ኩሉ ግዜ ጸብለል ከም ትብል ዝገብር ህይወት ማለት እዩ Det här är ett liv som gör att ni ger i överflöd till varje gott verk som behövs. ነዚ ህይወት እዚ ጸጋ ኣምላኽ ይደምጽዎ Och det här livet kommer endast genom Guds nåd. ስለዚ ብጸጉኡ ናይ ብልጽግና ህይወት ንብሮ Så lev genom Guds nåd det här överflöd och välståndlivet. ብመንፈስ ብነፍሲ በእምሮ ብስጋ ብኩሉ ብልጹግ ህይወት ፈቀድ ኣምላኽ Så i alla områden, i själen, i kroppen, i det fysiska, i jobbet, ekonomiskt, det är Guds vilja att det ska vara välställt för er. ንስኹም ብሉጻት ኢኹም Ni är välsignade. ሻሎም Guds vilja.